hemskt mycket hej. Som jag sa i min förra video, och jag tror jag har sagt det några gånger förut, så är jag en serietjej. Så jag tänkte, varför inte kombinera två av mina bästa grejer, alltså böcker och serier. Så jag har i den här videon valt ut 5 stycken böcker och matchat dem med en serie som jag tycker om och som liknar. Jag misstänker starkt att de flesta av er följer mig för böcker, men så jag kommer helt enkelt utgå därifrån. Men har ni till exempel sett serien jag nämner, men inte läst boken, så kan ni ju göra det. Det här kommer helt enkelt vara, gillar du den här boken, se den här serien. Så vi kör igång! Och först ut så har jag City of Ghosts av Victoria Schwab. Och den här boken handlar idag om Cass. Hint redan där till vilken serie jag har valt att matcha den här boken med. Men Cass föräldrar jobbar då alltså som spökjägare. Och det tar de runt om i världen. I första boken så är de i den mycket spöktätna staden Edinburgh i Skottland. Och Cass själv, hon har förmågan att kunna se spöken, vilket ibland är skrämmande. Jag skulle nog säga att den här boken är lite av juniorversionen till serien som jag har valt att matcha den med. Och det är Supernatural, som då handlar om två bröder vars pappa försvinner under en jakt. Och då är det inte älgjakten vi talar om nu, utan de jagar spöken, monster, demoner. Och det här, det tar de runt om i USA. Det här är min absoluta favoritserie. Och sen så har jag boken här bak, Cirkeln av Mats Strandberg och Sara Bergmark Elmgren, som då handlar om en grupp tjejer på ett gymnasium som får reda på att de är häxor, och de är de utvalda till att stoppa apokalypsen. Och serien som jag då har valt att matcha den här boken med vet jag att författaren också tycker om, och det är Buffy the Vampire Slayer. Och där så är det en som utvald. Hon har inga magiska krafter, men det ingår häxor och magi även i den här serien. Och näst på tur så har jag Herravälde av Elin Olofsson, som då handlar om Alice, som får kliva in som direktör på företaget och herrgården som hon då bor på tillsammans med sin make som har blivit sjuk. Det är 20-tal. Det är klassamhällsskildringar, så parallellerna dras ju till Downton Abbey. Som då handlar om en rik familj på ett gods i England, där man både får följa då familjen och personalen på det här godset. Och jag tyckte med se Tom Branson i Halvarledan och kanske Lady Sybil i Alice. I boken Du bara av Anna Ahlund så får vi följa 16-åriga John. Och han faller för den 2 år äldre Frank, tror han heter. Men Frank är då redan kimpaxad av hans syrra. Och serien som jag då har valt att matcha den här boken med är en serie som jag och många med mig uppskattade för att den var väldigt, väldigt realistisk till vad ungdomar går igenom idag. Och det är då serien Skam. I Skam får vi följa en grupp ungdomar på ett norskt gymnasium. Och vill ni åt det mer queera, som då även den här boken innehåller, så vänta till säsong 3. Och har ni redan sett Skam, så bör ni verkligen se den tyska versionen Druck, som till och med är snäppet bättre än originalversionen, och den är ju himla bra alltså. Så se Druck annars, om ni redan har sett Skam. Och sist ut så har jag To Hazelwood av Melissa Albert, som då handlar om en tjej vars mormor är sagoboksförfattare. Mormor dör, mamma försvinner, det hela är ett mysterium. Jag nämnde i en läsvlogg när jag då läste den här boken att den påminner mig om en serie för sin så här, sagor i vår värld-känsla. Och det var då Once Upon a Time. I Once Upon a Time så får han följa Emma, och det hela börjar på hennes 28-årsdag när hennes bortadopterade son knackar på och säger att hon måste komma till hans stad som heter Storbrook. För att Storbrook ligger under en förbannelse. Hon är den enda som kan bryta förbannelsen, för hon är tydligen dotter till Snövit och Prince Charming. En jättemysig serie, men ni behöver
inte se den sista säsongen. Faktiskt inte. Men en jättemysig serie annars. Och det var alltså 5 böcker som fått en serie matchad till sig av mig. Tyckte ni att det här var roligt så gör jag det här gärna fler gånger, för böcker och serier, det är ju lite av min grej. Mega tack för att du har tittat.